Hallå där, Erik Tunnell här igen med livet med NPF. Ja, här på kanalen så pratar vi ju NPF. Fakta, strategier, egentligen allting som har med NPF att göra. Ett sätt för mig att nå privatpersoner. För jag arbetar framförallt som föreläsare. Främst för förskola, skola, vård, omsorg, myndighet, näringsliv. Och jag tänkte skulle nämna någonting av vad mina föreläsningar handlar om. Jag vill vara normal. Det var min allra första NPF-föreläsning från 2008. Och det är en inifrån perspektivföreläsning där jag berättar om min uppväxt. Får det funka? Det är en grundutbildning inom NPF kan man säga. Förskolbarn som sticker ut, det är en strategiföreläsning för förskolan. Tar upp 12 olika tillstånd. Oj, vad hände? Handlar förstås om trotsproblematik och strategier. Insikt är en slags ögonöppnare för ämnet. Vad handlar NPF om i stort? Kanske väcka intresse lite grann. Utsikt, det är en ren motivationsföreläsning ur ett NPF-perspektiv. Och ofrivillig skolfrånvaro, ja, det handlar som man kanske hör om problematisk skolfrånvaro som framförallt drabbar personer med NPF. Perka, lärka, clownen och kärleken, det är en föreläsning för barn om ADHD. Och hur mår vi här då? Som man gissar så handlar det om NPF och bemötande inom vård och omsorg. Han är väl lite livlig bara? Det är en föreläsning ur ett föräldraperspektiv. Anpassning i skolan vid NPF, det handlar om anpassningar i skolan vid NPF. Och ADHD, är det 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 är? Eller ADHD är det, som de flesta säger, naturligt nog. Den tar upp 6 olika inifrån perspektiv, olika åldrar, olika sammanhang, hur det kan vara att leva med ADHD. Tillförsikt är en motivationsföreläsning som tar vid där utsikt slutade. Man kanske har fått en utsikt och har fått ett liv och det funkar rätt bra. Och så kanske knaka lite granna i fogarna. Det är lite vad tillförsikt handlar om. Det var de flesta av mina NPF-föreläsningar. Sen har jag en ren motivationsföreläsning som heter Gör det idag. Och en heldagsutbildning om presentationsteknik som heter Presentera bättre. Det var allt för den här gången. Har du lust att titta på videor om NPF nu så finns det en hel del här. Vi ses idag. Hej då!